leider gehabt. Jetzt zwei Stunden. Oskar Hillemark, det var sidste testkamp. En 4-1-sejr over Lübeck. Hvad tager du med fra dagens kamp?
Nej, men jag syns flera bitar är positiva i 60 minuter. Och sen så blir det ett rött kort som tyvärr förstör kampen lite grann. Så att det finns en hel del som vi kan ta med oss, både positivt men också som vi ska få till de här sista bitarna på plats den här gången. Så att det är positivt med en god fotbollskamp i 60 minuter. Så att det är bra. Det är alltid gott att vinna och få en god känsla för den turneringskamp som kommer nästa uge. Og så synes jeg, at vi spiller god fodbold i dag, mestedels, men vi har stadigvæk nogle ting at arbejde på nu i ugen, synes jeg. Vi laver 4 mål i lang tid, vi har gjort det, så det er dejligt. Jeg synes, der er mange af de ting, vi har arbejdet på, blandt andet her på træningslejren, som har fungeret godt. I hvert fald de første 60 minutter, synes jeg, er mere end godkendt. Der får vi spillet frem til rigtig mange chancer, og ja, generelt forholdt de aftaler, vi skal. Jeg synes, de sidste 20-30 minutter bliver lidt rodet, men... Jeg tror også, der er noget at gøre med varmen. Det var godt nok varmt at spille i dag, så der er nok ikke så meget tilbage på batterierne sidst. Hvad er det, der fungerer så godt i de første 60, som du ser det? Jamen, jeg synes, vi skaber utrolig mange chancer. Vi får spillet nogle gode bolde ind i mellemrummet og få udnyttet dem derfra. Så jeg synes, lidt som helhed, vi samler lidt alle andre bolde op og står rigtig godt på banen. Så jeg synes, første 60 minutter er rigtig, rigtig pæne. Hvad giver det i forhold til, at sæsonen den starter om en uge, at man har spillet 3 testkampe og fået 3 sejre, og her til sidst en 4-1-sejr at slutte af på? Jo, men selvfølgelig så giver det noget selvtillid, at det vi arbejder på, det giver mening. Og nu skal vi bare blive ved. Vi ved også godt, at når vi kommer til turneringskampe, så er det lidt anderledes, end hvad det er til testkampene, så vi skal bare blive ved nu. Alltså det är klart det är positivt, det är 3 vinster som är klart det är positivt att bygga vidare på. Men det är en helt annan kamp på lördagen där det helt klart gäller något annat. Så att, vi glädjer oss till att få starta igen. Och vad ska det ske fram mot lördagskampen? Nej, först ska vi ta oss hem och sen så ska vi resetta lite grann och sen så tränar vi från tisdag och framåt. Så att, jag syns spelarna har gjort en fantastisk bra O med vissa saker som har skett som de verkligen har tagit sig igenom på ett positivt sätt. Så att, nej, vi åker hem med en positiv förnämmelse. Och hvordan blir det att komma igång om en uge? Det blir otroligt dejligt. En ting är träningskamp, men när man står där och det är något på spel så det är lite sjovt för oss allesammans.